signaturen ska ni komma ihåg. Den betyder nämligen att det kommer barnprogram här i kanal 1. Och det gör det alltid så här dags, 6:10, direkt efter Aktuellt. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag och fredag. Här i kanal 1. Och den här tiden håller vi till i Björnes magasin. Där Björne, en livslevande nallebjörn, då och då får besök. Och idag är det Molly som hälsar på.